Tjena, häng med! Idag är vi i fantastiska Frognerparken i Oslo och ska träna. Jag har ett fantastiskt tips till dig som önskar att förbättra ditt nervsystem och dina muskler. Det är att göra så kallade löpintervaller och i sprintform idag. Så idag ska vi sprinta och det jag brukar göra är att hitta en liten motbacke. Det blir väldigt skonsamt för dina knän och så vidare. Spurtar allt jag har upp 40, 60, 80 meter. Sen går jag tillbaka till utgångsläget. Joggar några sekunder här och tillbaka till utgångsläget igen. Full spurt. Så repeterar man det här så många gånger man önskar. Jag brukar hamna på en 10-15 stycken. Då har man ungefär 10 minuters kvarts träning där viss är full sprut, den andra är gång och en tredjedel ungefär är lätt jobb. Fördelen med det här är att det tar kort tid. På 10 minuter så har du gjort en träning. Massa explosivitet, träna hjärta, muskler, allting. Kör!